Hej och välkomna till Sundhult. Idag så tänkte jag att ni skulle få vara med på när jag reparerar vår gamla trotjänare Bustern. Då ska vi se här vad vi hittar under huven. Det är ju så då att alla våra kylarslangar här är alldeles spruckna och det rinner kylarvätska när vi kör den. Och det är ju inte jättekäckt. Så jag har helt enkelt beställt ett helt nytt kit med alla kylarslangar. Så det sätter vi väl igång med nu. Här har vi då alla de olika slangarna. Nu ska vi se om vi kan se var de olika ska sitta någonstans. Ja, det är denna som är mest akut, där det rinner helt. Det har helt gått sönder här inne. Den verkar ju passa bra. Sen skulle jag tippa på att den här ska sitta här. Och sen har vi en liten bit här inne. Det kan väl vara den kanske. Och sen har vi en lite större fortfarande. Men den har lite andra dimensioner. Men jag börjar väl med den här helt enkelt. Det ser ut som att man har försökt att laga den någon gång kanske med en slangklämma. Kan ni se att det var ju inte så mycket bevänt med den. Handmade står det på. Kan undra vad det innebär. Slangklämmor och ett helt gäng med här. Så där. Då tar vi väl nästa då. Den ser ut att vara lite grövre. Så här. Ja, man ser ju, det var inte långt. Den hade inte långt kvar den heller. Så där, då tar vi väl nästa slang då. Där.
Så där, då har vi den slangen också. Ja, då är det den här slangen som är nästa. Nu är ju denna så pass långt ner så att här kan det väl komma lite kylarvätska, tänker jag. Så där, den var ju rejält deformerad. Den slangen som sitter i botten på kylet, den har vi bytt tidigare. När vi bytte, undrar om inte vi bytte hela kylet. Så där då. Då skulle det väl bara vara att kolla om det läcker nu helt enkelt. Ja, i instruktionsboken så står det bara att se till att kylsystemet är fyllt med vätska. Inte mer att man ska fylla på så att det syns. Så då gör vi väl det. Ja, nu har vi fått upp nivån. Då kör vi väl starttestet. Det ser ju fint ut. Inte ut att läcka någonstans. Då ska vi se om vi kan sätta igång med nästa projekt. Här har vi den här. Ska man kunna pumpa fram diesel med när man luftar traktorn. Men den är helt utsliten här så det funkar inte. Här har vi då den nya matarpumpen. Och den ser väl ut som att den ska passa. Ja, nu kom foderbilen mitt i det hela. Den var ny chaufför så jag fick visa vad han skulle fylla på. Så hönorna får lite nytt foder. Så där, då sparar vi den brickan där. En sån här liten, en speciell skrapa för detta. Om vi inte har in någonting där. Sådär. Nu ser det väl hyfsat rent och snyggt ut, va?
vi bara denna kvar då, förhoppningsvis. Vi ser, nu har jag fyllt den här med diesel. Så är det en liten bricka där som ska passas in. Då ska vi se här. Då har vi den åtdragen, den åtdragen. Det här renarglaset sitter på plats. Och den sitter på plats. Då ska vi se vad som händer om vi pumpar här nu. Då händer det. Det bubblar ner i det. Det var ju positivt. Men då ska vi ta och lufta systemet innan vi startar traktorn. Och det gör man genom att lossa på lite skruvar på andra sidan. Ja, nu fick jag ju kalla in lite hjälp här då. För att kunna vara på två ställen samtidigt. Så vi har lossat den där. Och nu ska Christian pumpa lite, tänkte jag. Såg man att det ändrade sig på flödet här i glasbehållaren. Ja, jag tycker bara det var lite luft som kom här. Det borde kommit mer. Har vi inte, har du fyllt? Alltså det är glasbehållaren väl som är det som har tömts egentligen. Så att... Ja, jag skriver åt här så får vi se vad som händer på nästa ställe. Nej, det ska luftas förfilter, finfilter, insprutningspumpen. Och det är det som ska pumpas med den manuella pumpen. Och sen ska jag sprida två, helst tre, öppnas. Och då ska man köra med motorn istället. Den utgående ledningen på finfiltret. Det är den. 19 skulle jag ha. Sådär, kan du pumpa igen? Kommer på en gång. Oj. Ja. Men liksom, du har ju inte tömt. Det är ju här du har tömt, så att det borde finnas. Ja, det märker man ju om inte annat. Nu är det ju den här som är så himla liten. Undrar om inte det är 9 eller något sånt. 9 millimeter. Eller 7 eller något. Den är ruskigt liten. Jag skulle gissa att det är tum. Ja, egentligen är det ju tum. Och far hade säkert kunnat säga exakt vilken tum som motsvarar vilken millimeter också. Sådär. Ska jag pumpa? Ja. Här kom det lite luft först. Ska jag fortsätta? Ja, fortsätt menar jag. Så det inte kommer in luft menar jag ska göra något. Sådär. Då är det dessa här uppe. Och då ska det ju vara med startmotorn. Då ska man inte köra med kompressionen på, eller? Bara startmotorn till. Alltså jag kommer allvarligt talat inte ihåg hur vi har gjort. Det är en av dem som är så himla svår att komma åt den. Lossa därefter två, helst tre tryckrör vid insprutarna. Och kör runt med startmotorn tills bränsle sprutar fram. Drag till tryckrören och motorn är klar att starta. Ja, nu kom det. Ja, jag ska ta. Det är ju högsta punkten så det borde inte rinna tillbaka så mycket. Så att säga. Och när det väl kommer in i motorn så är det ju luft.
något som droppade. Jag har inte skruvat upp ordentligt. Om det inte var så att det droppade sen. Ja, det var ju... Det kan ha hängt kvar. Mm. Ja, men nu... kanske det får räcka för idag. Jag vill torka av lite. Det är bra om det är rentorkat som man ser om det läcker någonstans. Då tror jag att vi är klara för idag. Vi har nya kylarslangar. Läcker inte längre. Ny matarpump till dieseln. Där det fungerar att pumpa för hand så vi kan lufta den. Och det läcker inte heller. Så då, nej, men då är jag nöjd för idag. Då stänger vi igen. Och sen säger jag hej hej från Sundhult.